Uau! Uau! Mê! Mê, mê! Är du beredd på att snurras upp? Okej, nu åker du! Oj, Livius! Mia! Ja, akta så du inte ramlar, sötnos. Luta dig bakåt. Luta dig bakåt, sötnos. Hej, Livius! Hej, hej! Vad duktig du är! Ja! Ska jag ta lite fart på dig? Ja! Vill du ha mer? Ja. Du är inte klok, Romeo. Wow! Och kolla in grabben. Kolla in grabben. Så himla snyggt, Romeo. Ja. Ska jag snurra dig? Ja. Men Livius hjälper till. Livius, får jag snurra? Du måste släppa då. Ta fart. Så där och så liksom putta från. Ja, gör det. Bra, Livius. Oj, han kan vara under. Baba, det smäller där. Ja, precis. Nu kommer det gå fort om Livius släpper. Okej, släpp Livius. Bra, Livius. Hej, vad roligt. Du var jätteduktig. Ja. Ja. Kan du spela piano då?